Välkommen Lennart för att prata om Wikipedia. Då undrar jag, hur är det egentligen? Kan man använda Wikipedia för att till exempel arbeta med sitt examensarbete? Ja, det tycker jag. Jag tycker Wikipedia är ett bra ställe. Framförallt som utgångspunkt. Man kanske inte ska använda Wikipedia som en referens eller källa i sitt examensarbete. Men som en plats att börja på, att börja titta på, så att säga, att skaffa sig lite, vad handlar det här ämnesområdet om, eller det här begreppen som jag tänker använda, vad handlar det om? Och om jag då söker på Wikipedia så finns det ju oftast så att den, längst ner i botten så finns det ett antal referenser. Finns inte det? Då är det ingen bra artikel att använda överhuvudtaget. För då vet man inte var informationen har kommit ifrån. Nej. Men finns det lite referenser så kan man ju klicka sig vidare och använda dem för att fördjupa sig. För finns det referenser så blir ju Wikipedia en andrahandskälla. Och det ska man ju aldrig använda egentligen. Va? Jag tänker på det här med referenser kontra läsanvisning. Jag brukar beskriva det så att när man bara lägger till en referens inom parentes och inte förklarar vad den säger, den referensen, den tolkningen jag har gjort eller vad har jag läst där, utan bara Olsson säger att det här står hos Nilsson. Då är det ju en läsanvisning. En korrekt referens, den har ju med sig vad säger den texten som jag refererar till? Vad innehåller det? Vad är det jag vill använda av det som stöd för det jag skriver? Då blir det en referens. Ja, jag tänker, vi hade ju det där exemplet med Quito, huvudstad i Ecuador. Ja. Och syreupptagningsförmågan till exempel hos idrottsmän som ligger under träning på hög höjd. Och då så sa du att själva upplysningen att Quito är huvudstad i Ecuador, det kan man säga, det är ju en faktauppgift. Ja, den kan man hitta på Wikipedia. Ja. Och att den kanske den ligger väldigt högt, 4000 meter över havet och lite sådana fakta kan man ju hämta. Och det kan man ju kanske referera till. Men när det sedan då gäller, om man ska resonera om att idrottsmän är i Quito och tränar, då behöver man kanske ha ett annat material, om vi kallar det lite vetenskapliga artiklar som handlar om syreupptagning och så vidare. Men då, det hittar jag kanske inte direkt på Wikipedia, men jag kan börja det som ingång för att hitta de andra delarna. Ja. Det som gör att det inte egentligen blir så mycket att ha mer än att det är fakta, det är ju fakta för att det här är det. Alla de användare som då har skrivit om Quito eller om de har skrivit om begreppet blogg i den svenska versionen, så är det ju det som är kvar när de som har skrivit och andra har raderat och några har lagt till nytt och man har raderat annat. Det som till slut blir kvar, det är en kärna som det på något vis är konsensus om. Ja. Och det är ju ingenting som tar ställning för eller mot eller kan användas i någon form av argumentation som man skulle vilja göra i ett examensarbete eller ett annat skrivarbete som jag gör. Och då handlar det om att leta reda på var kommer det här ifrån? Ja, något lite mer som kanske, jag menar, man hittar inte på Wikipedia att blogg är inte bra eller blogg är ett jättebra verktyg för skrivträning och så vidare. Det hittar jag inte, de ställningstagarna eller undersökningarna, det finns inte det. Men att diskutera vad begreppet blogg står för, och det kan jag nog hitta det. Jag tänker på, ja, då kommer vi nästan in på det här, nästa fråga. Hur ser du på det här med trovärdighet? Vi pratade ju om att man ska försöka kanske hitta en person bakom, eller? Det går ju alltid att gå och titta på vem eller vilka som har varit inne och editerat i den här Wikipedia-artikeln. Och man kan också klicka in sig under fliken diskussion för att se, har de resonerat och haft åsiktsutbyte kring det som står där. Men framförallt är det igen tillbaka till de referenser och källor som anges i själva Wikipedia-artikeln. Ja. Att de är
mera värda för den som skriver än själva Wikipedia-artikeln. Mm. Men det är en jättebra ingång. Ja, man kan använda det som en ingång. Alla använder ju Wikipedia. Hur använder du själv Wikipedia? Skiljer du mellan privatpersonen Lennart och läraren Lennart när du använder Wikipedia? Ja, det kan väl säga att jag gör. Mm. På så sätt att jag använder kanske inte Wikipedia som läraren. Så jag ger ju inte kanske, jag använder inte som referenser. Men jag kan tipsa om, som vi varit inne på det här med, om man ska skriva om bloggar. Ja. Så det är klart att det går att söka på Wikipedia blogg. Och ännu hellre på blogg på den engelska versionen, för det är betydligt fler engelsktalande eller engelskskrivande som in och skriver. Och det kan man bara titta. Går man in på svenska blogg på Wikipedia så finns det 6 källor. Ja, där skiljer det sig. Ja, och den engelska en bit över 100 källor. Ja. Och med 100 källor då kommer man att komma ganska långt och komma djupare ner och bort från själva Wikipedia-artikeln. Mm. Som privatperson så är jag ju inne så fort det är någonting eller vem är den här personen som jag ser på så ska det låta. Så går man ju in på Wikipedia och får liksom en lista över att han eller hon är född där och har varit med på de här musikalerna och lite sånt där. Så att man får lite bakgrundsfakta kring personen. Ja. Bara lite grann. Att veta lite mer. Mm. Då använder jag Wikipedia privat. Ja. Mm. Du har redan varit inne på det. Ska man använda sig av den svenska versionen eller engelska versionen? Att den engelska är naturligtvis mer utbyggd. Mm. Men finns det något fall där man kanske ska använda den svenska versionen? Vi pratade om Norrlands inland när vi pratade om det här förut. Till exempel, det finns ju. Det är klart att fall. Det är inte omöjligt, jag har inte tittat. Men det kanske inte är så stor sannolikhet att det är utförlig information om Jukkasjärvi i den engelska eller den spanska versionen. Men i den svenska så finns det säkert en artikel om Jukkasjärvi. Och det finns ju sånt som är, så att säga, typiskt språkrelaterat, som man så säger då. Att det finns kanske ingen anledning att skriva om Norrlands inland eller någonting sådant i många av de andra. De engelska brukar vara ändå det som är det mest sammanfattande. Ja. Så att, det är inte möjligt, utan man skulle kunna hitta artikel om Jukkasjärvi i Norrlands eller i den engelska. Nej. Om man nu väljer att använda Wikipedia som referens ändå, att jag har hämtat mina fakta därifrån eller så, så är det ju så att alla kan, inte alla, men de som vill kan vara inne och editera en Wikipedia-artikel. Det betyder att de här ändras ganska ofta, frekvent så här, och då handlar det om att jag inte ska referera till ett föränderligt material. Och då igen så handlar det om att skriva vad är det jag hämtar. Men sen om man tittar på Wikipedia i menylisten till vänster, så ner under verktyg så finns det citera den här artikeln. Om jag går in där, då får jag hjälp med lite grann hur det ska formateras. Men det jag får som är unikt, det är det här versionsnumret. Ja. Just den här artikeln, den jag tittar på, om den sedan ändras imorgon så har jag fortfarande kvar, så att när man klickar på den länken som jag levererar i min källförteckning och klickar på den länken, då hamnar man inte på den artikeln som ligger uppe på Wikipedia idag, utan på den som jag tittade på. Ja. Istället för att, så att säga, bara skriva att blogg Wikipedia, så hämtar jag den, citerar den här artikeln, då är det just den jag tittar på. Ja. Och det är viktigt att lära sig att hitta de delarna där. Sammanfattningsvis kan vi väl säga att Wikipedia blir precis som ett bibliotek som vi sitter i, är att man kan använda det som en ingång. Du hade en liknelse att man, när man går in i ett bibliotek, så är man ju inte ute efter alla ämnesområden på en gång, utan man fokuserar ju på ett ämnesområde. Jag vet inte om man får kalla att Wikipedia är som bibliotekarien.
som jag kan vara den första som jag frågar. Var hittar jag grejer om det här? Ja. Då får jag ju hänvisning till vilken hylla jag kanske borde gå och leta. Där finns det lite spännande böcker som du kan ta del av. Titta själv där, förmodligen som svar. Och går jag in på Wikipedia så får jag också lite tips. Var kan jag hitta mer information om det här? Ja, precis, att man kan använda det som en ingång. Mm. Precis som man kan använda Wikipedia, eller bibliotekarien, som ett stöd i att var hittar jag min information. Så kan jag använda Wikipedia som en första ingång och sen ut till den som egentligen kan använda sidan. Tack Lennart för kloka synpunkter på Wikipedia.